điều thế em sẽ đang nghe Det känns som en sån ohelig allians som ändå är extremt skojig. Är det något speciellt du vill säga vid den mikrofonpositionen? Nej. Ringan från Notre Dame-looken kanske? Det behövs. Quasimodo. Okej. Alla redo? Vi ska åka vidare med ytterligare ord som är stort sett aldrig framförd, så vitt jag vet. Jag vakar minnen om att jag har skrivit den, men det har jag tydligen gjort. Den heter Chest Pain Waltz.